Vid 10-tiden igår kväll larmade Stockholmspolisen och när de anlände till brottsplatsen vid Rockstadrondellen utanför Vällingby hittade de en man skjuten i en bil. Han hade träffats av ett flertal skott och trots återupplivningsförsök på plats avled han på Karolinska sjukhuset under natten. Offret var en av de ledande medlemmarna i den nu upplösta MC-klubben Brödraskapet, ett sällskap bestående av grova brottslingar. Den avlidne 45-årige mannen frigavs i januari efter att han hade avtjänat ett 8 år långt fängelsestraff för bland annat det grova värdetransportrånet mot varuhuset Ringen i Stockholm 1992. Dessutom var han misstänkt för det olösta mordet på polismannen Leif Widegren samma år och flera fall av utpressning. Nu håller vi på att samla ihop bevismaterial och spår från den här brottsplatsen med hjälp av kriminaltekniker och vi bearbetar vittnesuppgifter som vi har fått in. Och sen hoppas vi att vi kan komma framåt i den här utredningen så snart som möjligt. Någon eller några misstänkta för det brutala mordet finns för närvarande inte. Och polisen är förtegen när det gäller detaljer i fallet. Men utesluter inte att det handlar om en uppgörelse i det tungt belastade kriminella kretsarna. Han kände kriminella kretsar sedan tidigare för grov brottslighet. Men vad det här skulle kunna handla om vill vi inte säga någonting om i nuläget. Men ändå finns väl saker som tyder på att det kan handla om någon form av dispyt i kriminella kretsar.